Han hade varken skönhet eller majestät. När vi såg honom var hans utseende inte tilldragande. Han var föraktad och övergiven av människor, en smärtornas man och förtrogen med lidande, likt en som man skyller ansiktet för, så föraktad att vi räknade honom för intet. Men det var våra sjukdomar han bar. Våra smärtor tog han på sig, medan vi höll honom för att vara hemsökt, slagen av Gud och pinad. Han var genomborrad för våra överträdelsers skull, slagen för våra missgärningars skull, och straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid. Har gjort för dig. Tänk att han tog alla de här piskrappen som vi såg. Alla de här slagen. Tänk att han gjorde för dig. Det var bara för dig. Och jag bara känner att påsken här som vi firar, det är något som vi kanske har glömt bort hur oerhört viktigt det är. Påskens budskap. Och när vi började med den här påskkonferensen, det var några år sedan, så sa vi det att vi måste ta tillbaka påsken. Vi måste liksom reclaim the påsk, sa vi. Påskens budskap, för det är det som det är det som är själva grejen. Kanske tagit förbi stormbyar, orkanvindar och hockeyfinaler och allt vad det är. Men det är helt härligt att du är här och du är jättevälkommen. Första förhållningssättet, hån och förakt. Jag hoppas inte att du har det i ditt liv ikväll. Du ser på det här fantastiska verket på det sättet. Så när han säger att det är fullbordat, så står det där fullt med hån och förakt. Eller andra som kanske är mer vanligt egentligen. Den här Alfons Åberg-mentaliteten. Ja, jag ska bara göra det här först. Jag ska bara göra det här först. Det låter bra det där med Jesus. Det låter bra det där med att känna Gud och ta emot honom som i sitt liv. Men det ska jag göra när jag blir gammal någon gång. Jag ska bara göra allt det här först. Jag ska bara få en, liksom, en schysst tjej eller en schysst kille. Eller kanonbra jobb och tjäna massa pengar. Och gå runt och göra det. Och så framåt när jag blir gammal, då kanske jag kan ta ställning till det här. Tänk vad många människor det är vars liv tog slut långt innan de ens hade möjligheten att verkligen göra det som de hade skjutit upp på framtiden. Jag tror att helvetet kommer att vara fullt med människor som hörde budskapet precis som du gör ikväll, men som bara skulle först. Det blinkar och det blickar fortare och fortare. Ikväll har du möjligheten att ta emot budskapet precis som den tredje människan gjorde, eller människorna. Öppnade upp sitt hjärta för det här fantastiska. Så när Gud ropar det fullbordat för dem, så tar de till sig det i tro och säger: jag vill ha det här. Jag vill gå in till Gud igen. Jag vill ha Gud i mitt liv. Jag vill ha Gud i varenda del av mitt liv. Och öppna upp sitt hjärta. Det är det du ska göra här ikväll. För det är då det fantastiska händer i ditt liv. Ungefär lite grann som du tänker dig det här, att du får ett sms, eller du får ett mail på din dator, liksom, som är helt sanslöst bra. Det hjälper ju inte att du har fått ett sms eller ett mail om du inte plickar på det, eller hur? Om inte du öppnar upp det, så kanske du har en sanslös sak. Du kanske har liksom: hej, jag heter Ebba och jag känner att jag vill bara ge dig 4 miljoner. Lite överdrivet kanske. Du bara: jag har inte tid att öppna det, jag öppnar upp det en annan gång. Och så var det typ, du har varit tvungen att svara i en vecka. Tomt i bild, förlåt, jag höll inte. Det jag ville säga var just att du behöver bara öppna upp ditt sms, öppna upp ditt mail, för du har mail, är du med? Du har fått mail som säger: hör du, vet du vad? Allt är klart, det är fullbordat, det enda du behöver göra är öppna upp ditt hjärta, ta
Ta emot det, ta ställning, öppna för honom i ditt liv. Och allt kan bli förvandlat, allt kan bli förvandlat. Amen. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me. Skapade dig med grön gubbe rakt in i gemenskapen med honom själv. Synden gjorde att det slog om till röd gubbe och vi vände Gud ryggen. Vår knapp gick sönder, vår förmåga att i egen kraft ordna till det här gick om intet. Men Gud trycker på sin knapp, skickar över Jesus för att dö på våra och våra vägnar. Han är ungefär, nu ska man försöka få in en schysst hockeybild naturligtvis. Han är ungefär som målvakten. En målvakt, eller du och jag är som målvakten. Vi blir utvisade men en annan får ta vårt straff. Målvakten sitter inte av straffet själv utan en utespelare får ta hans straff. Precis så handlar det om. Han tar ditt och mitt straff. Nu blinkar klockan och det är för dig och mig att ta emot budskapet. Hans försoning. Det som han har talat om i hela den bibliska historien. Hans längtan efter att en gång för alla trampa sönder ondskan, öppna upp dörren i relationen med dig. Det är fullbordat.